How can I be sure? Meet us there. Okay, I'll tell Sarah. It's Sarah now? Whoa! No! Sweet love of... Barry! Barry! We gotta go see if they're okay. They're probably dead. You must reach the well-lit room. This is no time to be a selfish idiot. That's my best friend! Well, be a fool. I'll use the pipe. I'll meet you at the dam if you make it. Tjena, det är Hampus här igen och välkommen till en till del på Alawake. Och som det ser ut nu så har mina vänner kraschat med helikoptern. Och den här knäppa damen är på väg till the well-lit room. Där ska alla mina problem lösas. Och det jag ska göra nu det är att jag ska rädda mina vänner. Om de fortfarande lever. The well-lit room. Ja, jag har fattat att det ligger ditåt nu. Oj, där. Manuscript. Okej. Okay. Kommer någon fiende här snart? Kanske. Förhoppningsvis. Inte. Åh, nu har jag fåglar. Åh, det är massa fåglar där uppe. Oj, shit! Åh, gud. Det var bara det som fattades. Ah, där fick ni. Bird scum. Rebel scum, som de säger i Star Wars Battlefront 2. Som jag inte har lust att spela nu, jag bara kom på det av någon anledning. Okej, okay. Bäst vi skynda oss. Åh, ännu fler! Dö! Eller dö? Dö verkligen fåglarna? Nej. Jo. Gör de det? Eller försvinner de bara? De är typ fångade av mörkret. Så man kan nog säga att de är döda när man gör så. Kommer det ännu fler nu eller? Där. Har jag inte tagit död på alla fåglar snart? Ja, ah, skitsamma. Vi fortsätter. Där är helikoptern. Barry! Sheriff Breaker! Sarah! Är någon här inne? The crash site looked bad, but as far as I could tell, the wreck was empty. Okej. Okay. Så det betyder att de har överlevt. Kanske. Om de inte har typ dött av skador på vägen. Och varför? Flare gun, ammo. Yay. Om det blir något spår efter sig. Okej, nu är det slut. Står det. The Willet Room, jag fattar att det ligger ditåt nu. Du behöver inte fortsätta att upprepa det. Jag förstår. Vad händer nu? Oj! Barry! Barry! Ja, det är dem! De är inte döda. Oj, shit! Shit! Varför sköt han flärgan uppåt och inte på fienderna? Är han dum i huvudet, eller? Ja, skitsamma. Die, bitches. Ganska enkelt att döda dem när man har... Oh, gud! När man har... hunting rifle. Gud! Där! Och där! Springer! Hunting rifle är faktiskt mycket bättre än shotgun. Så, nu så. Och så är det bara två skott. We were ready to make like Butch Cassidy and the Sundance Kid. Butch Cassidy and Sundance Kid. Yeah, I'm fine. Thanks for asking. I knew you'd be all right. I knew you would be all right. Han har ju lampa på huvudet så ja. Laugh it up, funny man. Didn't we have somewhere to go? Här inne måste det finnas lite equipment. Inte, nej. Nej, det måste ju inte ligga någonting, men det hade varit kul. Här finns det lite sånt där i alla fall. Heter det equipment?
Jag vet, supplies heter det, just det. Så kan man säga. Det är ett bättre ord. Jag har fullt med det Volvo-ammo med. Jag kanske använder den lite mer. Ah, jag har inte lyssnat på vad du sagt. Var det något viktigt eller? Damn. Aha, okej. Oh, shit. Nu kommer det flera. Åh, gud. Nej, de springer så där snabbt igen. Åh, vad jobbigt. Det här är så jobbigt. Nu använder du flera gun. Var är ni? Var är ni? Jag vill skjuta er. Där. Nej! Nej, han dog inte! Då kan han inte dö! Där! Ah! Haha! Bitch! Åh, där! Varsågod! Det var så lite! Ja, det är vi, unge vän. I think we're okay. Förlåt om jag upprepar lite saker som de säger, det är inte meningen, men det är så här automatisk gameplay commentary effekt man får. Vad är det här? Ah, det måste vara den där hissen då. Jag tar det som är här först kanske. Flare gun. Oh, revolver. Ammo har jag fullt av. Okej. Gud, det är nog långsamt. Ja, skitsamma. Nu kommer de här, de onda skurkarna. Ah. Nu har jag gott om ammo i alla fall. I revolven. Ja, ah, jag trodde du var en fiende. Det är jobbigt. Var det slut nu eller? Där! Oj, oj, shit! Han kastar på mig! Dö! Och dö! Dö! Och dö! Slut på batterier. Nej, inte slut på batterier, men slut på energi. Man kan säga så. Nu är jag snart nere. Kom igen! Gud, vad tid! Det är jobbigt! Jag snart... Det här drar ammunition som in i helskotta. Så. Ah, nu är du nere. Gud vad ljus då är den här isen. Det måste vara en ljusaste isen jag någonsin sett. Upp, tryck på knappen. Kom in då. Ja men håll käft, jag gjorde det förut men det var ingen här så. Ska du verkligen slösa din flare gun med en gång sådär? Hur mycket flare gun ammo har du egentligen? We're almost there. There's an entrance into the dam at the top. What's the plan, Wade? Well, Weaver's crazy, but she's got something Zane left behind. Something to fix this. Yep. Gee, could you be a little more vague? Thomas Zane? Seriously? Might as well be Paul Bunyan or Bigfoot. Yeah, well, he was real. Nu vill jag ut ur den här hissen. Där! Åh, är det en kaffetermos jag skådar med mitt öga? Kan det vara det? Kan det vara så att jag kan ta upp den med? Titt, vad fint. Du ser hur många jag har. Kaffetermos här. 48 av 100. Oj. Jag har typ kört igenom hela spelet snart och jag har 48 stycken. Av 100. Det är inte ens hälften. Nästan hälften. Nej, det måste vara den här. Ja. What? Skämtar du med mig? Måste jag hålla i knappen? Okej. Okay. Vad är det jag släpper nu då? Nej, jag ska hålla med den. Gå in då. Kan inte böja er? Åh, oh, gud vad de är dumma i huvudet. Så, nu kommer jag. Nej! Åh, oh, gud! Shit! Okej. Okay. Kan jag gå upp här eller? She should be in the dam now. I'll have to make it alone through the top. Åh, gud vad jobbigt. Här är en trappa. Eller? Nej, det var ingen trappa. Hur kom jag upp? Gud. Åh, vad händer nu? Åh, shit. You
Nu kommer det gubbar. Åh gud. Så. Inte gubbar men typ såna där. Åh gud, där är en till. Så. Åh, en till. Okej. Hur kan de försvinna när jag lyser på dem? Det är så overkligt. Men det är alla wake så. I alla fall. Okej. Nu kommer de här. Nu vet jag att det kommer. Åh, safe haven. Gud. Ah, där. Åh, gud vad skönt. Värma upp sig lite i en lampa. Det var en ganska fin utsikt. En liten damm sådär. Ja, ja. Åh, vad händer nu? Oh no. Okej. Och så slocknar alla lamporna på bron. Förutom en. Det händer ofta. Åh gud. Nu kommer det fåglar. För alla håll samtidigt. Shit. Så, nu springer vi här. Uppför stegen. Like a boss. Climbing like a boss. Spotlight, är det Batman-loggen eller? Inte. Nej. Ja, nu kommer det fler här. I was ridiculously outnumbered. The searchlight could even the odds. The searchlight. Men den pekar ju uppåt, hur ska jag kunna använda den? Åh, oh, gud. Vänta nu lite. Åh! Oh! Titta! Vad händer? Så! Gött! Dör de helt av den? Gött! Där! Daj! Daj! Där är en till! Dö! Så! Och där har vi en till. Där har vi många fler. Haha! Jag gillar den här. Och sen här ska man ha med sig. Egentligen. Är den till där? Ja, den. Det ser ut som en dyker direkt. Är inte slut snart, eller? Där är en till. Vad gör jag då? Göm sig, eller? Det är ju en där. Jag ser ju en där. Ska han bara stå där, eller? Jag fattar inte poängen. Ser ni den, eller? Där står den. Ja, ja. Vi väntar tills han kommer ut, så antar jag. Kom! Jag vill skjuta dig. Jag får göra det manuellt då. Nu börjar han komma när jag slutar med den här. Kom igen. Där var den här. Okej. Och så tar vi dig. Så. Nej, vad händer nu? Oj, shit. Inte sån där tillbaksyn igen. You will go no further. Ah, kommer hon hålla på med. Cynthia Weaver. Stop. Nej, vad säger jag? Barbara Jagger menar jag. Cynthia Weaver är den där tanten. Åh, oh, gud. Åh, oh, stick! Skynda. Kan jag gå här? Ja, det kan jag. Bort ifrån den här saken. Spring för ditt liv, Allan. Åh, gud, shit. Det här är inte bra. Åh, gud, vad händer? Okej, nu. Oj, shit. Gud. Gå upp. Är det hit jag ska? Säg att det är hit jag ska. Ish. Okej, in hit, och så ner. Hoppas Willy Drew med här nere. Det blir jag glad. Inte. Nej. Åh gud, inte ännu mer sånt här skit. Åh gud, åh shit! What the heck? Vad hände där? Den bara gick sönder under mig. Okej. Hoppas min checkpoint var nära. Oj gud. Jag tror det var det här. Nej, det var det inte. Hit ska jag. Det här är inte bra. Det här är aldrig bra. Åh gud. Shit. In. Nu måste jag akta mig för det där borta. Okej,
Okej, om vi gör så här. Gå hit, ställer oss där. Så, och så hoppar vi över här. Så. Så, okej. Allting bra. Och så är vi över. Sådär. The Wellit Room. Ja, jag har fattat att det är hit nu. Kan du sluta spamma mig? Spring. Där är de. Åh, skynda dig. Så, äntligen. Där är ju tanten. Okej. Checkpoint. Vad gör du? You made it. Well done. What? Glad I was. It was a foolish chance to take. Don't worry about the noise. Nu stannar hon. I have looked after the well-lit room for many, many years now. Okej. There is no shadow in the well-lit room. The power is fail-safe. All the bulbs are numbered and changed regularly based on their make and model. Okej. Right. Det är lite så här nördaktigt, men ja, skit i det. Bara det är ljus, så gillar vi det. Öppna dörren. Annars öppnar jag dig. Inte. Okej. Kan jag gå in hit eller? Måste här inne Will True med. Hoppas det. Då blir jag glad. Barry är så himla cool med den där pannlampan på sig. han tog gå där. Ah. Gunga så här. Kan jag öppna? Ja, nu kan jag öppna den. Det ska vi se. Take it. And I won't need to worry about the room anymore. Because 6 and 33 and 118 need changing soon. And I don't want to climb up the ladder to change them. Because it's very late. And I'm tired. And if you take it, I won't have to do that anymore. The page was autobiographical, a memory from my childhood. But I didn't write this. It was a page written by Thomas Zane. None of them were supposed to exist anymore. Alan, 7 years old, would fight sleep to the bitter end. When he did sleep, he soon woke up, screaming, the nightmares fresh in his mind. One evening, his mother, sitting by his bed, offered him an old light switch. She called it the clicker. And flicking the switch would turn on a magical light that would drive the beast away. To imbue the talisman with all possible power, she added that it had been given to her by Alan's father. Alan never knew him, and anything of his took on mythical proportions in his mind. With the clicker firmly in his hand, Alan finally slept like a baby. Now, almost 30 years later, Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath. And jumped. My mind swirled. I'd given the clicker to Alice, yet it was here. Zane had written it into existence in a story I had written. I can get to her now. I can finish this. Jaha. Det var det. Tack för att ni tittade. Och ja, nu är det alltså slutet på kapitel 5, tror jag det blir. Eller 6, jag ska inte ljuga, så jag ska inte lova någonting. Ja, end of episode 1. 5, menar jag. Episode 6, det är sista episoden. Så det ska bli spännande att se upplösningen. Tack för att ni har tittat på den här videon. Gilla videon. Dela playlisten, antar jag. Så syns vi nästa gång. Hej då.